Hej hej! Det är onsdag kväll, klockan är 11. Vi ska åka imorgon. Vi åker från 10 tiden ungefär. Nej. Jo, 10. I alla fall, här är våra väskor. Som, det är det enda som följer med sen babybjörnen till Nikolas och ett sånt där andningsskynke. Här i, det här är den väskan. Den här köpte jag på Walmart för $30. Den här kostade typ det dubbla på Amazon. Det här är min väska, det är Greggs. Här har jag sånt som vi kommer behöva på själva flygresan. Det är snacks, det är iPads med hörlurar, det är leksaker och blöjor. Och det är typ det. Här är det grejer som vi måste ha med oss och inte kan packa i resväskan, men som vi inte kommer, förhoppningsvis inte kommer behöva utan kan ha där uppe. Och det är laptopen, min kamera, min objektiv, vad det heter. Jackor, för att det kommer vara kallt när vi kommer fram, så barnens jackor är här. Det är ombyten ifall att det sker olyckor. Mössa, Nikolas har sin overall. Det är ungefär det som är i den väskan. Jag tänkte öppna upp och visa lite vad som är inuti. Okej, här har vi de grejerna som kommer gå i makens väska, tack vare videoredigering så bara poppar allting upp såhär. Jag har Nikolas overall i en sån här påse som jag kan byta med där. Ombytet till Milo och Noel. Två ombyten till Nikolas, för han, jag vet aldrig när han bajsar igenom en blöja eller whatever. Vantar och mössa och halsduk och såna här, ja, allt möjligt till barnen. Extra blöjor ifall att vi blir strandsatta någonstans. Man kan liksom inte vara för försiktig när man har små barn. När jag var singel då kunde jag inte ha brytt mig mindre. Men så kan man inte tänka längre. Min plånbok får vara där i. Jag har inga fickor eller någonting. Extra wipes. Typ salva, diaper rash och sådär. Ont i rumpan. En t-shirt. Det är Greggs t-shirt, men den kan vi ha båda två ifall att du blir nedkräkta eller sådär. Varsin jacka till barnen, tuggummi. Här är sån här hand sanitizer, typ vad det heter. Små wipes som man kan sätta små smutsiga händer med. Min kamera och en lins, så det är allt jag tar med mig till Sverige. Jag hade gärna vilja ha haft med mig fler, men jag orkar inte. Jag kommer inte hinna ut så fort i alla fall. Och sen då laptopen som är stor och väger 100 miljoner kilo. Och sen det här är bara en mapp med typ, jag har gjort kartor till Belgien, typ så här flygplatsen till hotellet, flygplatsen till min farmor. Ifall att vi inte får tag på wifi och kan använda GPSen på telefonen. För jag har ingen GPS i bilen, det kostar en massa extra och jag orkar inte. Sen har vi vår reseförsäkring och typ massa sådana här dokument som vi måste ha när vi ska fixa fast i barnen. Och det vill jag inte lägga i resväskan, så det får vi helt enkelt bära med oss. Så det är att det går i makens resväska. Okej, här har vi det som är med i min väska. Och jag har, som jag brukar göra, har gjort små kit med blöjor och wipes. Jag har en rad med där det är bajspaket, och då är det är den här blå, sån här, jag vet inte vad de kallas, som de har på sjukhus, och sån här pad, någon sån här matta som man lägger under som man kan kasta. En blöja och sen en till påse inuti med 5 eller 6 wipes. Så det är bajspåsen ifall att man bajsat. Och sen så har jag några som det bara är sån där dyna och blöjor i. Och till Nikolas har jag packat 4 stycken bajspaket och sen typ 6-7 vanliga, och ni då får 2 varje. Det borde räcka på 12 timmar. Men annars har jag extra blöjor i makens väska. Så tanken är att med den lilla vet man inte riktigt om man har bajsat eller inte, så man kan ta med ett sånt paket in. Och om man inte har bajsat så tar man med wipes och gör en ny ett nytt bajspaket av en av de andra. Jag vet, det är jätteintressant. Sen så har jag, eftersom min väska är den som jag ska använda, så har jag typ passen där och biljetterna. Sen köpte jag en sån här på Dollar Target, var det någon kit. Det här är en sån här
en sån här peg, så jag vet inte vad det heter. Men typ peg heter det kanske, sån här, som man golfbollar på. Som man sticker i. Det är väl egentligen ett spel där man ska hoppa över eller någonting. Men det är kul för Nilo att bara sitta och försöka stoppa dem i målet. Så har jag lite fina kit där man gör med halsband och sticker trådgen och grejer. Sen den här är lite stor. Men det här kan hålla Nilo sysselsatt ganska länge. Han tycker det fortfarande att det är kul att stoppa det här. Stoppa former i. Den här var lite större än vad jag hade tänkt när jag beställde den. Men det är så här memory-spel som man typ flippar upp två och så ska man få hitta två likadana. Och så poäng här nere då. Det kan antingen vi spela Noel eller Noel och Milo kan spela det. Sen köpte jag någon sån här små böcker. Man fyller vatten i de här och sen när man målar då så kommer det fram färg. Varsin sån. En med bilar och en med djur. Såna här har vi med ifall... Ja, vi kommer ju behöva dem i Sverige, men jag har ett par stycken i ryggsäcken. Sådana här hand sanitizer. Jag har lärt mig av mina misstag att inte ta med söta snacks, typ kakor och godis. För det gjorde vi när Noel var typ 13 månader och fram i Sverige. Hon var typ helt hyper, inte hyperson, men hon var vaken i typ 16 timmar eller någonting i sträck och det var inte riktigt hälsosamt. Så nu är det typ salta pinnar varsin, guldfiskar varsin, någon ost, chipsaktigt och någon mix med massa kex med ostsmak. Sen har jag tagit ner såna här, jag vet inte, Starburst, det finns kanske inte i Sverige, men de är såhär man tuggar på. Inte hårda. Istället för tugga mig, ifall att det behövs, för det klarar de, men de klarar inte tugga mig. Och sen lite tic-tac ifall att det liksom är såhär sista... Last resort. Sen varsin iPad. Vi köpte nya fodral till dem. Bara för att kunna stoppa i hörlurar. Dels är det svårt att höra på plan. Eftersom det är så himla högt ljud. Dels så om det nu. Ni tycker om att ha högsta ljud på sin iPad. Så vill vi inte störa alla andra. Så då har de varsitt headset. Nilos och Noels. Och de här skydden har funkat bra hittills, men vi tycker om Fisher-Price-skydden bättre. Det var väl ungefär det. Så hoppas jag att vi har med allt som vi behöver och att resan kommer gå bra.